flyttade till USA i början på februari. Till Atlanta. Varma, soliga Atlanta, Atlanta, Atlanta. Det var skönt där. Lite stressigt för jag försökte planera vad jag skulle göra med mitt liv. Alltså det var inte planerat, men lång, hur säger man, long story short.
Jag tror nog att många skulle varit i den här situationen, men alltså jag har varit så orolig inför allt det här. Att nu när jag är här så bara, jag är liksom så lugn. Säga så här.